42 år, ton tre syskon med olika ålder, har medelåldern 6 år och medianålder 8 år. Okej. Så median är 8. Så det måste vara 8 här. Här vi tar en bättre penna. Så 8 ska det vara där. Okej. Dividerat med 3 ska vara 6 år. Medelålder 6. Så om jag har syskon 1 och syskon 3 ska vara tillsammans i 18, så har jag syskon 1 plus syskon 3 plus 8. Om vi multiplicerar båda led med 3, så har vi 18 där. Multiplicerar vi med subtraherar vi med 8 båda led, inte multiplicerar, subtraherar vi, så syskon 1 och syskon 3 har 10 tillsammans. Så det är, det får ni placera vad ni vill. Det kan vara 1 och 9. Eller 0. 0 ålder. Nyss född. Det kan vara också 0 och 10. Det kan vara också. Men i er bok så är det 1 och 9. Och plus 8 då. Och det är vår A. Vilken är deras medelålder om 3 år? Så om det är 3 år nu, så har vi, om det är, om vi hade i A då, har vi 1, 8 och 9. Så deras medelålder nu om 3 år, så har vi 4, adderar med 11, adderar med 12, dividerat med 3 är lika med. Så har vi, vad blir det? 15, 27. 27 dividerat med 3, så blir det 9 istället. 9 är deras ålder. Så kan man bara, kan man konstatera så här, att man kan addera 3 till 6. 6 plus 3. Kan man göra. Därför de har ökat ju 3. Så alla har ökat med 3, till exempel den här. 1 plus 3, 11 plus 3, plus 12 plus 3, dividerat med 3. Nu är fortfarande 3 stycken. Hur gammal är det äldsta syskonet när medianålder är 20 år? Så har vi, ojsan, vad har hänt med honom, med den syskonet? Medianålder blir 20 då. Vad har hänt med 20, det här 12 år? Det äldsta syskonet måste vara, det var 9 plus 12, det måste vara 21 år. Så det C. Oj, vad har hänt med min penna igen? Det måste vara 21 år. Därför att den, som ni ser här, som ni ser ni i A, det var 8 median, 9, i B 11, 12, det är bara ett år mellan dem. Så om den är mellan, medianålder är 20, det måste vara 20 år, 21 år den andra. Ni kan tänka så här, från 8 till 20 är 12. Nu är det 9 plus, förlåt, ja precis. Så 9 plus 12 är det också 21. Jag repeterar, från 8 till 20 är det 12 år. Så 9 plus 12 är det också 21. Det kan ni tänka på det. Eller tänk på mönster där, 11 och 12. 8 och 9.